det kommer gå till Tilda Ek. Could I have your attention, please? Do we have some passports here? Three people and a driving license or a credit card. Hector Gomez, we have your credit card. And three passports. Filipa Jo.
Tommy. Go to Miranda. Nikolaj Kirk till Folland. Thank you.
Kom till follan nu, fint grabbar. Yeah.
Salve Abotal till Polen. Thank you.
Erik och Tilde till Holland. Erik och Tilde. Lite glömda körkort och pass som vi tänkte ropa upp nu. Vi vore glada om åtminstone någon från samma klubb kan komma ner och hämta de här. Vi börjar med ett körkort. Carl Billy Alexander Knutsson. Angela Sterpu, ett pass. Shabi Mahir, ett pass. Sheikh Abdi Mohammed Roble, ett pass. Och så har vi ett kort till Hector M. Gomez Morena. Yeah.
Bergman. Det är så mycket av ursäkt.